Om ungefär en halvtimme, 22.15, blir det nattbio här i TV2. Det är Fördömda, om spel och intriger i en förmögen familj i Hitlers Tyskland. Men först ska vi sätta snurr på kullagret igen, där en glad publik som vanligt finns på plats i studion. Det är den där killen Surbryggen. Har ni med fart på det? Pirmin Surbryggen. Pirmäng. Va? Pirmäng Surbryggen, det är franskt uttal. Han kommer från franska Schweiz. Pirmäng. Om han ställde upp i Vasaloppet skulle han ju vinna hur enkelt som helst. Nu, den där som orkar åka i 2 minuter. Vasaloppet var i 5-6 timmar. Ja, men om Vasaloppet gick i nedförsbacke då? Henrik. Ja, jag vet. Ja, otroligt. Du är så dum så du skulle inte få ställa upp i Vasaloppet. Jag har redan varit i Nora en gång. Kära mamma och jag, vi var där när vi åkte i Sälen. Ja, då kanske du lade märke till att Vasaloppet är 9 mil. Och Surbryggen skulle få vara glad om han kom på 1000:e plats. Ja, då skulle han köra kapp i andra åket. Har ni något kul på lager? Ja då. Min brorsa brukade bita på naglarna. Nu har jag botat honom från det. Alltså, hur gjorde du då? Jag drog ut dem. Naglarna? Nej, tänderna. Så här års brukar risen bli svag. Tänk alltså på att hälla i mera kröken i groggen så att du får den så stark som du brukar. Oh.